Vad ska du göra nu? Tävla. Ja. Det fick bli med nummer ett. Ja. Spännande. Hej på Alfons. Bra Alfons. Så där såg du ut i måndags på Alfons avslutning för cykelträningen. Det var hans första tävling, en stafett. Väldigt uppskattat och han tyckte det var kul. Så det var kul för alla inblandade. Nu börjar veckans vlogg. Varsågoda. Onsdag, vilat, söndag, måndag, tisdag, säkert onsdag, äter massa skit, snorig, rasslig, less, skriver fortfarande, kontakta olika klubbar hit och dit, ja visst, ja du kan åka med oss men vi erbjuder ingenting, nej nej, fine, skit i det då, tänker fan inte åka för någon klubb jag liksom inte ens kan få startavgifter. Vissa svarar inte ens. Man är ju hatad av allt och alla som vanligt. Tjock är jag. Så. Det lutar väl mer åt att jag ska lägga av. Och tävla alltså. Jag kommer fortfarande träna hårt och mycket. Och försöka nå mitt livslånga mål och bli smal. Det enda man vill, eller jag vill, det var smal och vara brun och vara glad. Det går ju dåligt med alla de målen. Ja, så vad ska jag idag då? Jag vet inte, vi får väl se. Men det är en liten uppdatering här från onsdagen som brukar vara första dagen i vloggen. Det är kul i alla fall. Kul att leva. Hallå ja, igen på onsdagen. Det här var ju kul liv man har. Ja, men det vet ni redan allt det där. Jag plockar väl in tvätten och sånt där jävla roligt grejs. Fick svar från en klubb som jag har kontaktat i alla fall. Och där skulle jag få startavgifter och klubbkläder och grejer. Men då krävdes det att jag skulle ändra på mig. Och bli lite mer PK. Och rätta mig i ledet då. Egen tolkning. Men då tackar jag nej till det. För att jag tänker inte ändra på mig som person och liksom försöka vara mer slätstruken och passa in mer som och vara mer som folk är. Så att nej, jag skiter i det. Det tänker jag inte göra. Inget illa om det och jag förstår dem och så vidare. Absolut. Men jag vill vara den jag är och jag kommer att fortsätta vara det. Annars är det liksom ingen idé. Så att ja, jävlar vad folk ska... Ja, det är en massa. Jag la ut lite om det där att jag på Instagram. Så det dörrar ju satan nu. Ja, jakten går vidare. Nu har jag blivit hembjuden till en kvinnlig bekant och får åka dit och skruva upp hyllor. Eller skruva upp hyllor. Jag vet inte, vi får se. Inte blev det någon hyllskruvning inte. Inte det ni tror heller dock. Men det var trevligt att träffa lite folk och få göra annat än att sitta hemma och vara sur. Och så fick jag i alla fall sätta på mig en träningsjacka och cykla några kilometer extra. Så det var i alla fall bättre än inget. Ja, får vi hoppas att jag är lite friskare imorgon.
Tjena, jag har fått förvånansvärt lite hate ändå på, ja, på allting. Speciellt här på vloggen, så det är ju skönt. Fick en liten tweet där om någon jävla riksmongo. Men ja, jag har ju alltid sett mig själv som att jag är en idiot och att folk hatar mig och sådär. Men ja, så här skrev en mamma till en elev jag var med i 4 år i Borlänge. Och även kollega sen då. Sen nu har jag varit på möte med rektorn på nya skolan och medarbetarsamtal. Och hon var så orolig för att de tycker väl, utan att avslöja för mycket, att det är lite bra tjafsigt i klassen och sådär. Och de var oroliga. Ja, det är vissa saker som gör att jag kan hamna lite i kläm och sådär. Jag har faktiskt inte gjort något fel. Men då var de oroliga att de skulle förlora mig och sådär. Och de tyckte det funkar så bra med mig. Och, så det kändes ju ändå bra. Att, jävla blåsande. Att jag kanske inte är den stora idioten som jag är. Ja, alltså stora idiot som jag är, alltså stor idiot som jag tror mig vara ibland och sådär. Och det ska ändå, för dem som inte fattar, så ska det påpekas än en gång att många gånger i mina sociala medier, i den här vloggen och sådär och så vidare och så vidare, så är det ju, jag lägger ju på, jag spelar ju en liten roll. Jag, visst, det ligger en del sanning i det jag säger och gör och hit och dit och så. Jag lägger ju på bra nog med moms och överdriver saker och ting och sådär också. Och tycker om att klaga och tycker om att överdriva åt alla möjliga håll, för att det är lite så som jag är. Men alltså, ska jag, behövs det att jag ska sköta mig, att jag ska göra saker och att jag kan vara seriös och normal och vettig och sådär, då kan jag vara det. Jag känner att det måste förtydligas, för vissa förstår liksom inte att man är ironisk, vissa förstår inte att jag liksom överdriver och så vidare och så vidare. Åter till filmen. Nu, den här veckan så har jag styrelsetelefonen för bostadsrättsföreningen, det ringer då och då och så här, så ska man fixa lite uppdrag och så. Nu var det någon tant jag ska hjälpa här med några nycklar och grejer. Känns ändå bra på något sätt att hjälpa folk. Och sen, nu är det andra gången på någon månad som jag säger det här i vloggen, att idag verkar det lösa sig med skidklubb nu då. Och det är förstahandsvalet. Som jag förhoppningsvis kan gå ut med snart. Så det är ändå bra. Jag är fortfarande inte helt frisk, men jag hoppas på att kunna bli det. Så jag kan träna till helgen i alla fall. För blir det inget sämre, då kör jag på från helgen. Jävlar vad det ska blåsa då. Varmt är då. Tack och lov. Ja, vi har väl någon form av hopp om framtiden i alla fall. För just det, jag kände igår när jag cyklade hem från den här kamraten som jag har, som jag även jobbar med, att jag kände att jag ville sakna och trycka på och ta ut mig. Så att jag känner att jag vill faktiskt tävla och träna fortsatt som det känns nu då. Men det kan ju ändra sig fort. Vad är det för dag idag? Fredag. Idag är det fredag. Nu har jag hämtat den här lilla mannen på skolan. Det betyder alltså att det är måndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. 6 dagar utan träning. Det går åt skogen. Ja. Med träningsuteblivenheten. Men vi siktar på att träna imorgon då kanske. Imorgon ska jag besikta bilen i Falun. Du ska bada då med farmor. Det blir väl bra. Så får vi se vad resten av den här dagen bjuder på. Och morgondagen. Jag fick glömma datorn. Nu ska vi gå iväg till kvarterslokalen och skriva ut lite olika kontrakt för parkering. Det ska vi jobba med. Vi har lite kontorsarbete att beta av, vi som har lite ansvar. Så på återhörande och återseende. Tja! Yes box, all right. Idag lördag. Vart är du på väg nu, Alfons? Bilfix. Nej, aja baja. Vart ska vi? Jag ska besiktning och farmor ska gå och bada. Ja, hon ska bada med dig ju. Jag ska till besiktningen, sen åker vi till farmor och farfar en liten stund. Sen ska jag... Ja, men jag skulle väl sova bara. Ja, precis. Så då ska jag träna idag, imorgon är tanken, då får vi hoppas. Och nu måste jag försöka ta tag i det här sjunkande skeppet till kropp. Vila i 6 dagar. Då är det dags att börja träna. För så ser det ut idag då. Hej då. Hej då. Ja, när man börjar bli lite positiv igen och tänker att vinden har vänt och jag ska kunna börja träna idag och sådär, då skiter det sig såklart med besiktningen. Vi har ju bytt belägg runt om. Sen, jag cyklar ju typ alltid, så jag använder ju typ inte bilen. Jag har liksom inte hunnit bromsa in, för det var lite rost på bromsskivorna. Så då fick jag ju lov att göra en efterkontroll för att bromsarna tog ojämnt. Jävla piss! Och så hittade jag inte varningstriangeln. Jag fick ju lov att leta, den låg ju på ett bra ställe liksom där den ska ligga, men det hade jag blir stressad då liksom i skarpt läge när jag ska fixa det. Så då hittade jag inte den heller, men det var ju skitsamma eftersom bromsarna ändå inte var okej. Okay. Jävla fittkuk, ska vara något skit jämt. Ja, så ska jag åka hem här nu då till Skuggar och se om pappa kan hjälpa mig och kolla vad vi kan göra med det. Efter kontroll, jag tog det billigaste jävla skitstället för att spara in pengar. Det är också dumt, man ska gå till de mer större besiktningarna som är kanske dyrare, men de har lite mer koll också.
jag ska väl inte skylla på det, det är väl mitt fel också. Vad fan, får man skit för att man, eller skit, men alltså det blir skit för att jag inte använder bilen. Ja, nu ska jag i alla fall vänta på pappa då, för han är ute och cyklar. Så jag får väl spola av bilen och sådär då. För att, ja, i och med att den står där vid mitt boende, så det går en dag, så är biljäveln täckt i sånt här jävla frö från träden. Men jag som sagt, är ju med i styrelsen nu, så jag... Vi har fått fram att vi ska ta bort en massa träd i alla fall, tack och lov. Så att bilen inte ser ut täckt i ett jävla täcke. Egentligen skulle jag köpt en jävla tygskynke och lägga över bilen jämt. Den ska bara stå, den ska vara i toppskick och den ska vara nytvättad, fulltankad och inte användas. Det är det jag vill. Psyk, som vanligt. Ja, då får jag försöka fixa det här då. Sen ska jag väl försöka hoppas på att träna också. Det är kul nästan jämt, det kan jag säga. Tjo hej! 10,5 minuter in i vloggen och nu äntligen kanske vi ska börja snacka lite träning här. Nu är jag redo. Klockan är 6 lördag kväll. Jag ska ta mig ut och träna. Ska äta upp lite mellis här bara. Ja nej, det var väl bara skit det där med bromsen. Det var bromsoket lär bytas. Förbannat. 1,000 spänn minst för det. Sen lär vi fixa det och hjälpa pappa med det, tack och lov. Efterkontroll, nästan 500 spänn till. Dra åt helvete. Extra vända igen, säkert till Falun för det. Ja, billigt. Men ja, som sagt, jag använder ju nästan aldrig bilen, men jag måste ha den i alla fall när jag ska åka skidor. Och typ när det är vinter och så, för att hämta och lämna Alfons på skola. Men annars hade jag kunnat klara mig utan bil nästan. Men ja, nej, jag måste väl ha en bil. Fan, jag hatar att lägga över. Jag hatar att ha att det inte är klart, att det inte är fixat. Och veta ha det där hängande över mig hela tiden. Samtidigt som att det blir massa extra kostnader. Hatar extra kostnader också. Men ja, nej, jag ska ut och träna. Det blir väl, jag måste dunka på. 3 timmar ska jag ha. Så det blir pannlampa och hela faderallan. Sen blir det gluteusstyrka, magjul. Imorgon ska jag smacka in 3 timmar till. Och min maxstyrka. Så i alla fall får någon form av träning den här veckan. Nu kör vi. Då är jag i Falun, jag har kört 1,50 och nästan 3 mil. Rullar på rätt fint ändå, det känns inte så stor skillnad mot innan jag blev sjuk, så det är ju ändå bra. Enda grejen jag noterar är att jag har ganska hög puls, men jag tar det ändå rätt lugnt. Kör ingen pulser heller, utan jag bara knetar på i lagom fart. Givetvis är det blöt asfalt för det börjar spöregna precis innan jag drog iväg. Nu har det slut i alla fall. Det blir väl dryga 3 timmar innan jag är hemma. Staka på LPX 4 idag. Sjukt att man har längtat efter det här jävla misären. Men är man en idiot så är man. Nu kämpar vi vidare. Klockan blir över 10 när jag kommer hem. 176 högt i puls eller inte när man har varit sjuk och vill ta lite lugn. Jag råkar ha det uppför gamla bergen när jag smög på lite försiktigt. Det var inte så smart. Jag har samma nöje här nu i alla fall som tidigare år. Att jag försöker inte ha lampan på nu när det är cykelbana sådär, när det inte behövs. Men då är det nog jävla idioter, fast man har refleskväst som vägrar blända av. Så då smattar jag på den där, vrider upp till max och bara tittar ut dem. Jävla psykopater. Det kan man också göra fredag kväll klockan 9:30. Men det är kul! Nu är det fan lite roligare än vad det brukar vara, för nu har man ju liksom varit ifrån den här drogen i några dagar. Men jag kommer nog snart röttna. Tjoho! Fullmåne, då får man önska sig något. Eller det kanske var något annat. Hade jag fått önska mig något, då hade jag sprungit Hackmora bergslopp nu nästa lördag. Men på grund av smällefet, dålig form, varit sjuk, feg också såklart. Och att jag har ont i min vad, så blir det inget i år tyvärr. Men spring den ny. Det är en riktigt fin tävling för min löparklubb. Så mera SKs räkning. Snart hemma. Jaha, det blev då 3,15, 53,2 kilometer. Gick inte så fort, men det gick rätt så sakta. Usch, imorgon är det oktober också. Jag hatar oktober. Nu är det väl inte oktober per se så som jag hatar, utan det är väl att det är mörkret kommer närmare. Usch. Ja, jag lär ju spola av det här skiten nu då. Gluteusstyrka sen, hoppas på stakning imorgon igen. Tja! Har jag kört nu, efter det är 3 mil. 1,10 kvar då typ. Ja, det lär inte bli så många till pass nu på ett tag. Det här kör ju bara överkropp och med brillor. Men får se då. Det gäller att passa på idag då.
Ja, vi kämpar vidare. Tjo tjo. Jaha, då är vi klara med dagen. 3 timmar och 51 sekunder. Båda på pricken, så 17 i snitt då. Det var väl skapligt. Skönt med lite sol. Mindre skönt med lite motvind. Ja. Ytterligare ett pass då. Och skriva hem om till barnbarnen. Och ytterligare en vlogg. För vi avslutar den nu, så får jag tacka för att ni har tittat. Och som vanligt, gilla, dela, prenumerera. Så får vi hoppas att ni kommer tillbaka nästa vecka och orkar genomlida ytterligare en misärvlogg. Tack för mig. Hej.